I denna video så ska vi prata om risk tvåan. Eller du kanske mer känner igen den som halkbanan eller halkkörningen. Jaja, häng med, jag förklarar. Hjärtligt välkomna ska ni vara till kökortssidan.se Platsen där du kan plugga helt gratis till teoriprovet. Du kan plugga teorier till prov, steg för steg, körkortsboken och till och med lyssna på en körkortsljudbok som finns på Spotify och där poddar finns. Och i våra sociala kanaler så hjälper vi dig att ta körkortet snabbare, enklare och billigare. Så överväg gärna att prenumerera om du kollar via Youtube eller likea om du kollar via Facebook. Så risk två, Vad är det egentligen? Ja, vi pratade lite tidigare om risk 1, och risk risktvåan är också en obligatorisk utbildning. Du måste utföra den för att du ska kunna ta körkort. Och om risk 1 var den teoretiska delen så är risk risktvåan den praktiska delen. Under risktvåan så kommer du att få köra på halt vägunderlag och du kommer få utsättas för knepiga situationer. Och jag ler lite för att Väldigt många tycker att det är läskigt innan man ska åka dit. Men efteråt så tycker nästan alla att det var jätteroligt. Så du ska ha lite pirr i magen men jag lovar, du kommer ha jättekul. Men framförallt så kommer du att få respekt för halkan. Risk 2 utförs under ungefär fyra timmar och du gör den under ett tillfälle. Går du hos en bilskola så kommer de att hjälpa dig att boka den. Bokar du den själv så tänk på att boka den i slutet av din körkortsutbildning. För, för du ska kunna verkligen manövrera bilen innan du går och utför risk 2. Risk 2 som vi sa lite innan den ska ju utföras innan du kan gå och göra teoriprov och uppkörning. Du kan göra risk 2 innan du gör risk 1. Det spelar ingen roll i vilken ordning du utför risk 1 och risk 2. Det viktiga är att de är gjorda innan du går och gör teoriprov och uppkörning. Det var allt om RISK 2 Det var inte så mycket mer än så här. Glöm inte att gå in på körkortsidan.se och bli medlem. Då kan du plugga helt gratis. Steg för steg, teoriprov. Över 1100 körkortsfrågor. Du kan läsa körkortsboken. Och som sagt, du kan även lyssna på körkortsljudboken via Spotify och din poddspelare. Dagens fråga. Var tror du att det är mest halt ute på vägarna? Är det på landsväg? I en korsning? Eller i ett tätbebyggt område? Jag vet inte. Kommentera så kan vi föra en diskussion.